Jag har funktionen f som är en diskret funktion, sådan att f av x är lika med x i kvadrat. Värdemängden är 0, 1 och 4. Rita funktionens graf i intervallet från minus 2 till och med 2. Så om vi har en diskret funktion, vi vet det att den är diskret och vi vet att vi har x-värden från minus 2 till 2. Så kan vi sätta in då minus 2 här i funktionen. och Då får vi minus 2 upphöjt till 2. Det blir plus 4. Så här då när x är minus 2 så är funktionens värde 4. Så vi får den där punkten. Och Nästa värde är 1. och Det får vi om vi sätter in minus 1 i kvadrat här. Då blir värdet 1. Så jag tar x-värdet minus 1 och går upp hit sådär till den punkten. Och så sen så tittar jag nästa eh, x-värde som gör att jag får antingen 0, 1 eller 4. Det är ju när x-värdet är 0 för då får jag 0 upphöjt till 2 som är 0 och då är det den där då. Så då hamnar vi där. Och sen vänder den här så när x är 1 så är funktionsvärdet 1. Så då hamnar vi där. Och när x värdet är 2, 2 gånger 2, det blir 4. Så då hamnar vi där. Så där har jag då min funktion, hur den ser ut.